I våra grannländer så ökar nu coronasmittan. Det är rekordsiffror i både Norge och i Danmark. I Danmark där firar man ju stort i september. Ja, det var då man lyfte de sista coronarestriktionerna. Men nu klassas viruset åter som samhällsfarlig sjukdom. Gustav Röriksson, du är med oss. God morgon. Amen. God morgon, god morgon. Vad innebär de här nya eller nygamla restriktionerna? Ja, det innebär ju att coronapasset gör en comeback i den danska vardagen från och med imorgon. Och då är det ju som så att om man går på restaurang, nattklubb, större kultur- och sportevenemang så ska man ha med sig det här coronapasset. Och det har man i telefonen och det visar att man är vaccinerad eller har testat negativt mot covid de senaste 72 timmarna. Det här beskedet då, hur har det tagits emot av danskarna? Alltså de danskarna jag har pratat med här i Köpenhamn har ju faktiskt varit rätt så positiva ändå. Man har en rätt stark tilltro och en optimism kring den danska coronastrategin. Och det var till och med en del restauranger som redan förra veckan hade skyltar på att de tittade på coronapassen på sina besökare. Och då är det väl som så helt enkelt att många känner sig trygga när de vet att det till synes i alla fall inte är någon smitta där de befinner sig just nu. Ja, och just nu pågår också utfrågning av flera ansvariga ministrar i den så kallade minkkommissionen. Många kan ju påminna sig om de här minkarna som tvingades avlivas på grund av att de misstänktes ha överförbar covid. Vad har kommit fram i de här förhören? Ja, det mest allvarliga som har kommit fram är ju det att det danska livsmedelsverket redan 3 månader innan den här ordern gick ut då, om att avliva friska minkar utanför de zonerna där man hade hittat smittade minkar. De visste helt enkelt om att det var olagligt. Sen efter det så har det också visat sig att sms har raderats på statsministerns kansli mellan medarbetarna då direkt under Mette Frederiksen. Och då menar experter på offentlig rätt här i Danmark att de här smsen skulle ju såklart ha dokumenterats innan de raderades helt enkelt. Vad kan det bli för politiska konsekvenser då? Vilka ministrar har mest att förlora? Ja, Mogens Jensen, den gamle livsmedelsministern, har ju redan avgått. Det gjorde han för redan ett år sedan när han utsågs att vara den som var högst ansvarig i den här skandalen. Men annars skulle jag säga att det är Mette Frederiksen, för att det här tar tid och det tar uppmärksamhet ifrån den danska regeringens politiska utspel och reformer. Dessutom har man ett lokalval här om den 16 november. Och ja, minkkommissionen och vad som kan komma fram i den kommer helt enkelt ta uppmärksamhet från det. Tack så mycket, Gustav Röriksson, alltså reporter på plats i Köpenhamn. Och nu ska vi tala om